Ja, jag vill stå här och dörra TV med Oskar Lund från IBK Nordic. Det är din premiärträning idag, Oskar. Stämmer. Har du varit sommarledig hela veckan? Det var en lång sommarledighet nu i år. Ja, just det. Nordic har tränat 6 träningar till nu och du var sjunde nu och din första. Känner du att du hade problem med tempot? Ja, jag känner jag var efter idag. Det var tungt i vändningarna. Så grabbarna verkar ha kört en jävla försäsong här. Så att det blir lite extra varv i spåren. Får köra lite intervall med Joel efter det här. Vad har du gjort i sommaren förutom att jobba? Ja, det har inte varit så mycket annat, man ska vara helt ärlig. Ingen fotboll eller hockey? Eller jag har spelat lite fotboll har gjort. Okej, okay. Vilka har du? Annars har det varit med Östavall just nu. Östavall, ja, jag har sett ett team där och på det då. Ja, precis. Ja, jag har hållit igång en del i alla fall, så man är inte helt. Hur ser det här ut tycker du om Nordics nya uppstart? Nej, men det ser jättebra ut. Jag hade jättebra lag i fjol och jag kom in ännu några till bra spelare, så att till exempel Kim Gatugård är ju fantastiskt. Jag vet inte om vi ser han i bakgrunden. Ja, vi ser Lankan i alla fall träna. Lankan är med och kör också. Han ser ju otroligt pigg ut, måste jag säga. Ja, kört träning. Nej, men det är allvarligt. Det har kommit in flera riktigt bra killar, så att jag tror att vi får ju ännu bättre lag än vi hade i fjol. Så att vi ska väl... Ja, det blir spännande. Ja, vad roligt. Mycket kul. Tack för din tid då. Tack så mycket. Lycka till i säsongen. Detsamma som. Tack. Ja, efter intervjun här med Oskar Lund så har vi en rookie, Kim Gatugård. Hur känns det sen som var yngst i laget och försöka tampas med storgrabbarna? Yngsta är jag väl inte riktigt, va? Jo, visst är det, va? Nej. 91? Nej. Född 90 då. 90, ja. Vem är yngre då? Ja, Estlin måste väl ha något år yngre. Känner ingen Estlin här i laget? Adam Engberg måste vara. Oj, det här var lite practical jokes av Oskar Lund. Ja. Ja, det är sådär det var yngst i laget. Ja. Man får ta mycket skit. Har du plockat mycket boll då? Det blir när man inte tar hem jobbet på två lite år. Boll och lite sarg för mig. Lite boll och lite sarg? Ja. Är du tillräckligt bra för laget? Har du plats än? Ja, det tror jag. Det tror jag. Det har inte varit någon riktig. Ja, vi får väl se första matchen då. Dörra TV kommer vara där och inspektera. Ja, men då ses vi då. Ja, lycka till då. Tack, tack.